Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi öppna Lykos A bag full of starshine, bright wishes. Och det här är alltså en adventskalender med 24 luckor. Oj, här var det ordning. Det var mer större den, eller mer ordning i den större. Jag har öppnat den större. Den här videon kommer nu. Sedan kommer också manskalendern ifrån Lyko. Jag har fått dem gratis ifrån dem, men det är inget sponsrat samarbete. Men jag har också med mina egna pengar köpt en utav varje kalender att tävla ut till någon utav er. Jag kommer tävla ut varje kalender på sin video, så all information om hur du vinner den här kalendern, som jag ännu inte vet hur den ser ut inuti, står nere i beskrivningen. Så om du vill tävla, det är väldigt enkelt, du ska prenumerera och kommentera och följa mig på Instagram. Det är inte mer än så. Det är väldigt lite begärt tycker jag för så mycket tävlingar vi kör nu. Sedan vill jag givetvis att ni ska titta på de andra Lyko-videorna, för den första var galen. Inga spoilers, men verkligen galen. Jag ska inte säga några spoilers i den här heller ifall man har bestämt sig för den. Jag lämnar också givetvis en reklamlänk till den här och alla de andra nedanför. Jag kan säga det att om den här håller lika standard som förra, den större alltså, som kostar 999. Den här kostar, om jag inte missminner mig, oj nu, jag kommer inte ihåg vad den här kostade. 599, 699, jag kommer inte ihåg. Billigare i alla fall än 999. Då kommer den här att sälja slut direkt. Förra året så tog Lykos kalender slut på några dagar. Det kommer den att göra i år också. Så vill du handla den, använd min reklamlänk. Det är jag jättetacksam för. Nu köper vi inte mer. Tävla, handla via min reklamlänk om du inte redan gör det. Prenumerera även om du inte vill tävla. Och sen kör vi. Jag ser att lucka nummer ett är här efter att jag rev. Så lucka nummer ett i den här då, som hette, det här var alltså A bag full of starshine. Lika fin fortfarande. Fin väska, söta små påsar. Låt oss se. Jag antar att utformningen är densamma. I lucka nummer ett så är det någonting från mitt favorit märke. Och det här är från Dermalogica och det är deras pre-cleansing balm. Ett av mina absoluta favoritprodukter ifrån Dermalogica. Det är ett ganska tjockt balm här i. Tänk konsistensen som vaselin. Eller lite tjockare till och med. Och sen så, när det kommer i kontakt med hud och händer och värme, så smälter den till en olja som löser upp allt smink, allting på hela ansiktet. Solskydd rubbet, så himla bra. Liten storlek, men det här är en billigare kalender så vi kommer undan med mer. Absolut älskar att fler människor får se Dermalogica, för det är ju en solklar favorit. Lucka nummer två. Enda önskemålet jag har i den här är att det kanske är lite mer smink i den här. Men det är bara ett personligt önskemål. I nästa lucka från Maria Åkerberg så är det papaya peeling. Och jag tror att det här är, det står också på vinnare 2018 årets produkt. Jag tror att det här är det som Maria Åkerberg är mest känd för. Den här har jag testat tidigare faktiskt, och det är deras papaya peeling då. Och det är alltså en, vad ska man säga, är det en enzympeeling? Ja det är det. Det är en enzympeeling, man lägger den på huden och man skruvar. Det är liksom inga korn, utan enzymerna gör jobbet, eller kanske ekon också, jag kommer faktiskt inte riktigt ihåg, men jag tror inte det. Och sen så tar man lite vatten och masserar upp den. Supertrevlig exfoliering. Jag är inte biggest fan av Maria Åkerberg. Inte för att produkterna är dåliga, utan för att deras marknadsföring inte är alltid så jävla fet. De säger både en och två osanningar på sin Instagram. Men väldigt trevlig produkt, helt OK-storlek också, 30 ml. Den kommer man långt på alltså, det gör man. Lucka nummer tre. Undrar om det här vattnet som står här är jättegammalt. Jag har spelat in så mycket adventskalender idag. Nej, det var nog från idag. Jag har spelat in så mycket adventskalender idag så jag vet inte vad jag ska ta vägen. Trots att jag är sjuk, det är därför ni hör mig snuvla lite mellanåt. Nästa lucka är en Glow Boost Hydrogel Face Mask ifrån Lykos egna märke. Och jag visste knappt, som sagt, jag visste inte att Lyko hade såna här typer av produkter. Och jag vet typ inte så mycket om deras egna hudvård, så det känns jättekul. Det är alltså en Hydrogel Face Mask och den är superb, står det. Cooling, soothing och moisturizing. I love it. Åh nej. Nu har jag gjort det igen hörni. Nu råkar jag slänga masken på golvet. Men jag får inte slänga de här påsarna på golvet. Då kommer jag råka slänga dem hörni. Nummer fyra var där. De är lite huller om buller här i. Men det är, där är nummer fem, jag ska se. De kanske bara har åkt lite på fest. Inte så mycket kanske. Jag ska se, så. Lucka nummer fyra i alla fall. Supertaggad alltså, jag älskar öppna kalendrar, det är så jävla roligt. Inte slänga på marken. I den så är det en från Estelle och Tilde. Så är det deras Silky Eyeshadow Biomineral. Det här är alltså en ögonskugga. Och då måste vi ju se hur färgen ser ut. Det är Urban Earth, heter skuggan.
Vi måste ju givetvis, det måste vi ta reda på. Jag vet inte om alla får samma skugga. Ibland är det typ att det är typ tre alternativ. Att en, oh, jättefin slik liten förpackning. Oh wow. En perfekt sotningsbrun i ganska neutral färg. Tror jag många skulle tycka om att få. Åh, oh, vad roligt, jag har inte testat någonting från det här märket. Så den tror jag vi får slänga in i en testa lite nytt smink ifrån adventskalendervideo. Den där behöver vi inte just nu. Fem behöver vi, va? Ja. Oh, it's something big. Why? Vi har fått någonting ifrån Rituals och det är deras body cream. Och det här är den doften som jag inte fixar ifrån Rituals. Det här är deras Rituals of Sakura, som är en rice milk och cherry blossom. Jag har fått i många år fruktansvärt huvudvärk av just den här doften. Så tyvärr så fixar inte jag den här, men många kommer älska att få den här. Själva body creamsen ifrån Rituals är svinbra. Det är bara det att jag och den här duften går inte bra ihop. Och det vet ni om ni har tittat på mig och mina adventskalenderöppningar förut. För att det brukar jag, den här serien kommer om och om igen i alla möjliga kalender. Allt från Glossy Box förra året tror jag, Look Fantastic, ASOS, Lyko, alltså massor. Så det är synd, jättetrevlig bodykräm. Men jag gillar inte doften, eller jag fixar inte doften. Där är nummer 7 och 8, där var nummer 6. We shall not skip. Nu ska vi se. I'm so excited. Jag måste chilla lite. Chilla lite. Okej. Okay. Ifrån James Reed har vi fått en tärnmist. Det här är alltså en sån här mist som, alltså den man sprider den istället då för typ att ha en mousse. Och så blir man brunare. Många tycker om den här på ansiktet och så. Jag är inte så big fan av sån här mista. Jag har tidigare testat den ifrån Saint Tropez och en ifrån, vad heter det märket? Jag kommer inte ihåg. Men inte så jättemycket fan av det. Jag vet också att det är väldigt, väldigt poppis. Här är någonting. Jag ser ju vad det är. I lucka nummer 7 så har vi en full size Urban Decay All Nighter. Det här är ju typ the creme de la creme när det kommer till mistar. Om man vill att sminket ska hålla hela natten, då är det den här som gäller. Åh! Jag kan inte förstå att vi fick en full size. Den här är inte billig. Den här kostar typ 300 plus spänn. 360 kanske. Jag vet inte riktigt. Det var... I'm so excited! Gud vad roligt. Alltså verkligen jättekul. Den här kommer så många av er älska verkligen. Åh, jag går vidare till lucka nummer 8. Alltså jag är så glad nu för er skull och för min skull och för vår skull. Oh, ifrån OGX så har vi fått ett shampoo. Och då tänker jag hoppas, jag ska bara lukta lite. Oh, att vi också kommer få ett balsam. Det är en ganska schysst storlek. 89, vad heter det? Jag försöker komma på vad den här ofta. 89 ml, förlåt jag blev distraherad match. Superkul, jag hoppas att vi får balsamet också. Det är alltid roligt att testa både balsam och shampoo. Nu måste vi hitta nummer 9. Den har ju gömt sig då. 11, 12, 10. Var det inte 10? Nej, 9 sa jag. 13, nu ska vi se. 9. Här är nummer 9 och det är balsamet, jag ser det. Igenom. Nej, jo. Också balsamet då. Kul, jag kan ingenting om det här märket, har ingenting att säga mer än att det doftade väldigt, väldigt gott. Ni kanske har några åsikter och då lämnar ni det som vanligt här nedanför videon. Det vet ni. Och det blir kul också att läsa era kommentarer såklart, det är alltid lika roligt. I lucka nummer 10 så är det en K-Beauty Tea Tree Mud Mask Purifying Made in Korea for normal combination och oily skin. Jag gillar verkligen tea tree och det är extra bra om man har acne-prone eller lite blemmor-promad hud. För det är naturligt antibakteriellt och väldigt trevligt. Jag har inte sett någonting, jag tror inte att jag testat någonting från det här märket tidigare. Men det här är ju såna typer av utfyllnader som jag vill ha i mina adventskalender. Sheet mask och sånt istället för typ nagelfilar och annat plotter liksom. I love it. Det var nummer 10. Nummer 11. Låt oss se. I lucka nummer 11 så är det nail polish remover. Och min syster ska få den här av mig. Det är en sån här man stoppar fingrarna i.
För att jag har ju inte nagellack, för att jag bygger naglar. Den här, jag har klämt det här lilla fingret, så den har ingen nagel kvar. Jag var tvungen att plocka bort den. Men jag målade min systerdotters naglar i helgen. Det är därför jag är sjuk, om ni undrar. För att jag har två stycken systerdotter, döttrar. Och när det inte blev bra, så hade hon ingenting att ta bort det med. Och jag fick på läppen, det kan inte vara bra. Men den här luktar bubblegum. Hon kommer älska den. Kul! Kul, kul, kul. Kul. Lucka nummer 12. Alltså, jag kan inte förstå. Örme de key, misten. I'm shooked. Fransar. Vad älskar jag mest i världen? Fransar! Vi har fått ett par wispies ifrån Ardell. Absolut magi. Älskar Ardells fransar. Älskar wispies. Det här är ju liksom en av de bästa paren om man vill börja med lösögonfransar och inte riktigt vet var man ska börja. Då är definitivt Ardell stället att gå till. Det är också ett litet lim här i, which I love. Så jättekul med ett par fransar. Och som sagt, Ardell wispies är ju en klassiker. Makeup-artister använder ju de här till allt, alltid. Och de är helt fantastiska, så jag förstår dem verkligen. Kul! Åh! Oh, I'm so happy! Det är som julafton gånger 5 idag. Och jag tror att det är så många jag har öppnat den här dagen är slut. Oj, ett full-size naglack från OPI har vi fått. Och det här är då Nail Polish OPI, Rich Intoxicating Wine Red Nail Polish. Så det är lite mer åt det lila hållet, vinröd liksom, men jättefin. Tyvärr målar jag ju inte naglarna då. Ibland sparar jag lite naglack för att ha till mina tår. Men det här är inte en färg som jag använder året runt liksom, så då brukar jag tyvärr inte spara dem. Men jättefin färg. OPI gör ju också fantastiska naglack. Nu var vi på 13, då måste jag vända på lite sån här. Det här var 24, det är ju långt bort. 23, 22, 21, ska vi se här, 14 var det vi var på, det är någonting stort också, det får inte riktigt plats den här, oj oj oj, åh nej, den här har de knutit för hårt, oh. Body wash har vi fått från Urtekram, vi har fått en cleansing softening body wash som har en doft utav lavender. Jag måste definitivt dofta. Oh, jag är ju inte det största fanet utav lavender just, men Fredrik gillar ju det. Kul, soothing lavender. Full size, big ass fuck. Låt oss ta, nej. Snälla, jag klarade mig nästan hela vägen till 14 utan att slänga den på marken, så blev jag exalterad och slängde den i marken. Lucka nummer 15. I lucka nummer 15. Från LA Girl har vi fått en fiber mascara. Och den ser ut att ha, som sagt, fiber i sig. Den är vattenassistent, extend lashes och volume boosting. Har testat ganska mycket från LA Girl. Mascaror är inte en av dem. Jag tycker dock generellt väldigt bra om LA Girls produkter. Så jag kan inte tänka mig någonting annat än att jag kommer tycka att den här är också jättekul. Och vill testa såklart. Så, fuck yeah, let's do it. Den måste vi testa. 15. 16 då är också en big motherfucker. Är det bara jag som är så här, desto större desto bättre när det kommer till paket. Ooh. Nej. Det här är från Goldwell och det här är en perfect hold volumizing hairspray. Gud vad roligt. Jag har testat lite från Goldwell, inte super mycket. Men kul, det här är ett big finish, alltså ett volumizing hairspray. Och det är precis vad jag gillar i ett hårspray. Det får gärna vara mycket textur också. Och full size, gud. I love it, alltså verkligen. 17 är vi på. Vi ska se. Oj, nu är jag på att slänga den på marken. Vi har fått ifrån Lykos egna märke en pensel, en full-size pensel, och det här är Eyeshadow Brush Angled. Jag har testat svampen ifrån Lykos egna märke. Vad har jag gjort mer då? Har jag testat någonting mer i verktygsväg? Jag försöker tänka, det är inte alltid lätt. Oj vad mjuk, oj vad mjuk, oj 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 vad mjuk, och den är snedskuren vilket jag älskar. Okej, den där får vi ju definitivt spara. Den testar vi i en sån här testa grejer från adventskalendrarna, hörni.
Jättekul. Fluffig och bra att packa på saker med. Perfekt om man gillar ögonskugga. 18 är det dags för, och i lucka nummer 18. I lucka nummer 18, från Emma S. har vi fått deras moisturizing facial mist. Och det enda jag har testat ifrån Emma S är deras moisturizing facial mist. Jättetrevlig mist. Ingen favorit av den enkla anledningen att jag tycker inte att det är någonting superspeciellt. Det är en väldigt trevlig mist med en väldigt mjuk men det är inget superspeciellt. Dock gillar jag storleken, 60 ml är mer än tillräckligt i en mist. Alltså man går igenom mistar så himla långsamt ändå. Jättetrevlig, perfekt att slänga ner i necessären eller i handväskan eller så. Här, om ni undrar vad som står här, så är det ju hårsprayen. Men jättekul! Jag hade önskat att, jag såg nämligen på spoilern, det var det enda jag såg, typ några märken. Så jag visste att det skulle vara någonting Emma S, sen kom inte jag ihåg vilken kalender och sådär. Och det hade önskat någonting annat. Men det var kul med en face mist ändå. Lite antiklimaktiskt efter Urban Decay sprayen alltså. Nu ska vi se här då. 21, 22, 23, 24, 20, 19 är vi på då. Vi har ändå ganska många kvar alltså. Det kan bli riktigt bra det här. I lucka nummer, i lucka nummer vad det nu var. Nu slängde jag ju dig åt helvete, du vet. Jag lär mig aldrig, jag kommer aldrig lära mig. Det här är lucka nummer 19. Det här är Isadoras Perfect Eyes i färgen Gold Rush. Jag kan inte öppna den för den är plomberad. Men det är en ljusare guld ögonskugga. Kul! Kul, jag gillar Isadora som ett märke. Det var ett tag sedan jag testade deras singelskuggor. Så jag vet inte, jag får väl göra det. Lucka nummer 20. Nej, jag älskar er. Snälla älskade fantastiska, fantastiska Lyko. Vi har fått en Rodeo Drive Ofra Cosmetics. Jag har den här i full size. Jag älskar det här. Ofra Cosmetics gör några utav mina, men det står att vi ska få Blissful dock, men det står Rodeo Drive på den här. På pappret står det Blissful och Rodeo Drive här. Rodeo Drive är i alla fall en champagne perfekt highlighter. Alltså jag, Ofra Cosmetics, de bästa highlighterna. Oh wow. Perfekt storlek, jag önskar definitivt, jag kanske rent av byter ut min Rodeo Drive till den här storleken och ger bort min stora storlek för att jag ska få ner volym i min väska, eller i mitt skåp liksom, eller mina skåp. Absolut fantastiskt, kunde inte ha varit en trevligare highlighter. Ni kommer älska den. 21! Alltså jag undrar om inte jag tyckte den här var bättre än förra. Om det nu är möjligt, det beror väl mycket på vad man gillar i för sig. Ifrån, jag har aldrig sett det här, förut. Det här är i alla fall en repairing hand cream ifrån märket Lea. Och det är en återfuktande kräm till händerna helt enkelt. Och det ser ut att vara en handkräm med vitamin E, glycerin, aloe vera och allantoin, som jag inte vet vad det är. Spännande, älskar handkrämer, det är ju en av mina favoritsaker att använda. Jag använder det många gånger per dag. Jättenice, I love it, stor storlek, which we like. Nu är det tre kvar. Någonting ganska stort i den här med. Ifrån Lykos egna hudvårdsmärke så har vi fått en deep cleansing face mask. Det här är alltså en face mask som är djupt rengörande med salicylic acid som exfolierar huden. Den har coconut och rapeseed oil som ska rengöra. Väldigt snäll står det. Superspännande, jag ser verkligen fram emot att testa mer ifrån Lykos hudvård. Jag kanske får göra en liten annan beställning också, men jättekul och jag är så glad! Oh, wow! Lucka nummer 23. I lucka nummer 23 så är det, nej. Men älskling, nu får de ligga där nere, jag hinner ta upp dem. I den här så är det Kiss och Tell ifrån Miss Kay. Det här är en parfym, en 25 ml. Åh, jävlar. Nu gör jag någonting som jag inte brukar. Söt. Okej, jag förstår nu. Det här är en limited edition doft, Holiday 2020. Och det står att det är like a shy and soft marshmallow type of kiss. Nu kommer jag nysa. Jättesöt. Superhärlig. Jag kommer nysa. Låt oss hålla borta. Jättekul, den där kommer jag definitivt att behålla. I sista luckan i kalendern så är det lucka nummer 24. Och i lucka nummer 24 så är det, nej vad roligt,
Det är ett Powder Kiss lipstick ifrån MAC. Jag älskar att det inte är den ordinarie formulan, för den har vi ju allihopa testat. Det här är deras Powder Kiss i Work Work Work. Jag tror att det är en röd om inte jag missminner mig. Oj oj oj. De här Power Kiss lipsticken, om ni har sett Elina på min kanal, det är en av mina närmaste vänner. Hon älskar de här. Hon jobbar ju på mig. Ah, det är deras röda. Den här kommer jag 100% att ta kvar. De här är soft touch på den här också. Så jävla roligt avslut hörni. Wow, vilken kalender. Okej, nu, ärligt talat så vet jag inte ens vilken jag ska rekommendera utav den här och den större. Men jag är i chock alltså. Två helt fantastiska kalendrar. Jag visar er en sammanfattning i bild nu så att ni inte missar någonting. Men jag säger bara wow. Wow, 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 wow. Det här kan vara en av de bästa också i prisklassen i alla fall. Fantastiskt, fantastiskt roligt. Glöm inte bort att använda mina reklamlänkar om du är sugen på att handla kalendern. Glöm inte bort att tävla om din kalender givetvis. Och prenumerera jättegärna. Tack så mycket för att du tittade på den här videon. Glöm inte bort att andas också och sov gott. Eller god morgon om du tittar på den här morgonen. Nu slängde jag läppstiftet i marken. Ha en så bra dag så syns vi igen i min nästa.